19-tiden på kvällen den 3 november avlossades ett flertal skott mitt i studentäta området. Iyad, 25 år gammal, träffades av skotten. Enligt familjen var sonen ingen gängkriminell, men han kände personer som rörde sig i den kriminella miljön. Ibland jag försvinner för mig själv och jag tänker det kunde allt gå snett. Innan vi var vänner nu jag måste vara beredd. Alltid bära väst för pengar gör en knäpp. Vi var barn och vi växte upp tillsammans. Varje dag och vi chillar med varandra. Vi chillade i planen och skrattade åt andra. Men några år efter skjuter vi mot varandra. Broder, det känns som jag är locked up. Därför jag litar på familjen, ingen annan. Mannen, för många runt omkring. En nu 22-årig man står åtalad misstänkt för mordet på en rappare. Rapparen sköts ihjäl och de två männen uppges ha haft en konflikt med varandra enligt åklagaren. 22-åringen står åtalad för mord, försök till mord och grovt vapenbrott. För några år sedan beskrevs det att i Borås fanns två rivaliserande gäng. Ett på Hässleholmen och det andra bara ett stenkast bort på Norrby. Under flera år har de haft ett öppet krig som genererat både mord och mordförsök. Nätverken har flyttat fram sina positioner och på senare tid har skottlossningar ägt rum framför ögonen på boråsare som får ta skydd när gängen gör upp på gator och torg. Enligt uppgifter ingår grovt räknat över 100 personer i det kriminella nätverket på Hässleholmen-Hulta och lika många i det andra nätverket Norrby-Kristineberg. I det kriminella nätverket på Hässleholmen-Hulta fanns en då 29-årig man som under flera år haft en tydlig och ledande position och som är dömd för flera grova brott. Han har även varit misstänkt för ett mordförsök på Norrbys gängledare 2015 som sköts när han befann sig vid en polisstation. Men 29-åringen friades i rätten. På Norrby Kristineberg finns inte en lika tydlig struktur som på Hässleholmen-Hulta. Nätverket består av mer löst sammansatta konstellationer. Larmet om skottlossningen nådde polisen strax efter klockan 18 i närheten av högskolan i Borås i korsningen Skaraborgsgatan och Viskastrandsgatan. Många människor har befunnit sig vid platsen när skotten avlossades. Vittnen tycks först höra 4 snabba skott och sedan minst 4 till. Efter skottlossningen sågs en bil lämna platsen i hög fart. När ambulans kom till platsen hittades en 25-årig man liggandes ner, skjuten med flera skott. Offret fördes med ambulans till sjukhus där han konstaterades avliden. Mordplatsen ligger mitt i studenttäta kvarter i de norra delarna av Borås innerstad. Dödsoffret visar sig vara 25-åriga Siad, en rappare från Borås. Han hade redan 2016 blivit beskjuten och utsatt för ett mordförsök då han sköts med flera skott. Efter den skjutningen i centrala Borås, där Siad träffades med 3 skott, så han ha sprungit till polishuset för att få hjälp. När han inte blev insläppt ringde han en bekant som körde honom till sjukhuset. I samband med det dömdes en man till 10 års fängelse i tingsrätten, men friades sedan helt i hovrätten. Efter mordet på Siad 2020 greps en misstänkt gärningsman veckorna efter mordet och han satt inledningsvis häktad i runt 4 månader misstänkt för mordet, men släpptes senare. I höstas under 2022 greps han på nytt för mordmisstankarna och den åtalade mannen har suttit häktad sedan september 2022. Han misstänks ha begått mordet på öppen gata i centrala Borås i november 2020 tillsammans med en eller flera andra okända personer. Så nu 2 år senare kommer åtalet mot Jonte, som åtalas för mord. Han åtalas även för försök till mord på en annan person som befann sig med Siad samt för grovt vapenbrott. Samtidigt som åtalet mot den misstänkta skytten pågår det en annan rättegång vid Borås tingsrätt. 2 poliser står åtalade för bland annat grovt tjänstefel då de misstänks ha bedrivit en egen utredning om mordet på Siad vid sidan om den riktiga mordutredningen. Skuggutredarna är misstänkta för att de bland annat ska ha påverkat vittnen och läckt till mordoffrets familj. Dessutom är stjärnadvokaten Björn Hurtig åtalad i samma mål
misstänkt för att ha mutat en av de åtalade poliserna som tidigare arbetat som utredare på Hurtigs byrå. Mutan har enligt åtalet bestått i att pengar skickats till polismannen som också ska ha fått ett kontorsrum gratis på byrån och att Hurtig gett honom löfte om gratis advokathjälp. Enligt brottsmisstankarna finns det ett så kallat tjänstesamband då Hurtig också varit anlitad som försvarsadvokat i målet av en tidigare misstänkt. Också en biträdande jurist på Hurtigs byrå är åtalad i den rättegången. Kammaråklagare Andreas Ekengren presenterade sin lösning på mordet och enligt utredningen talar det väldigt starkt för att det finns en konflikt mellan de här två, säger han. På övervakningskamera har den mordåtalade och den mördade setts av någon form av konfrontation dagen före mordet. Det är ingen slagsmål, det är mer ett möte, man ser att de pratar och att det är småhetsig stämning, säger åklagaren. Enligt uppgifter ska Ziad ha sagt till den misstänkte och åtalade Jonte att han inte får sälja narkotika i Norrbyområdet. Även uppgifter om att Ziad har örfilat eller misshandlat Jonte vid något tillfälle har förekommit men inte kunnat bevisats. 2 november 2020, dagen före mordet. Klockan 17.43 ses två personer, vilka har identifierats som Jonte och Ziad, då pratar med varandra utanför salongen. Klockan 18.16 ses en person med liknande klädsel som Ziad bar då han ses på övervakningsfilm från Norrby torg. Från klockan 18.07 till klockan 18.33 positionerar Ziad i stadsdelen Norrby. Två mörkklädda och delvis maskerade män, vilka under utredningen har identifierats som Jonte och en annan man, ses på övervakningsfilmer vandra på stadsdelen Norrby från klockan 18.46 till klockan 18.53. I Norrby efter den händelsen så har enligt vittnen två maskerade killar gått fram till folk och visat ett vapen. En gång gick de maskerade männen fram till ett gäng av killar, hade visat och sedan direkt gömt vapnet igen och gått därifrån. Och gänget hade uppfattat det som att de två maskerade männen inte hade hittat den de sökte. 3 november 2020, morddagen. En vän till Ziad uppger på eftermiddagen att han pratade med sin vän Ziad via applikationen Snapchat och att de bestämde att de skulle träffas klockan 18 vid Ziads flickväns bostad och ta en promenad. Klockan 16.05 går Ziad in i butiken Eko i Knalleland tillsammans med sin flickvän och de befinner sig i kassan klockan 16.37. På övervakningsfilm ses två maskerade personer vandra på Norrby från klockan 17.16.58 och klockan 17.55.59. Den ena personen har under utredningen identifierats som åtalade Jonte. Ziad ska ha varit på väg till Norrby när han blev mördad. För Ziad hade hört att de här två maskerade männen hade letat efter honom. Någon hade precis ringt innan han blev mördad och sagt detta, varpå Ziad sa "Jag kommer till Norrby". Skjutningen av Ziad filmades av en övervakningskamera, vilken är placerad i parkeringshuset Kungsbron på andra sidan Skaraborgsvägen. På övervakningsfilm ses klockan 18.10.09 en person som under utredningen har bedömts vara Ziad komma gående från bottenplan i fastigheten på Skaraborgsvägen. Ziad har soppåsar i sina händer och går mot sophusen och försvinner ur bild bakom en pelare precis vid sophusen. Kort därefter kliver två gärningsmän fram strax höger om fastigheten på Skaraborgsvägen 15. Den ena gärningsmannen går främst och håller ut armarna som om man håller ett vapen i en tvåhandsfattning samtidigt som man går i riktning mot soptunnorna där Ziad befinner sig. Gärningsmannen som ser ut att hålla ett vapen stannar till vid hörnet på fastigheten Skaraborgsvägen 15 och den andra gärningsmannen försvinner samtidigt tillbaka i samma riktning som de båda kom från. Skytten avlossar minst 8 skott mot Ziad. Klockan 18.10.35 vänder gärningsmannen med vapnet sig om och försvinner även han i samma riktning som den andra gärningsmannen. Klockan 18.10.58 inkommer det första larmsamtalet till SOS. I förhör uppger vännen att i samband med att Ziad slängde sopor kom det fram en person i buskarna som bar svart munskydd och svarta kläder med luva. Ytterligare en person kom fram vid hörnet av fastigheten och höll ett vapen med utsträckta armar.
När vännen hörde första skottet började han springa för livet. Han tittar bakåt och ser att Sead också springer. Nästa gång vännen tittar bakåt så ligger Sead på marken. Ett vittne befann sig på Skaraborgsvägen när han hörde skottlossning och han uppfattade det som minst 6-7 skott. Vittnet sprang mot ICA City Knalleland och i samband med det iakttog han en bil. Sead träffades av 2 skott och erhöll en skottskada med ingångssår på bröstryggens högra sida och en skottskada med ingångssår i vänstra bukflanken och avled till följd av sina skador 25 år gammal. Bevisningen mot Jonte består bland annat av övervakningsfilmer och vittnesuppgifter. Det har under utredningens gång funnits andra misstänkta, men åklagaren har inte kunnat väcka ytterligare åtal på grund av brist på bevis. Det finns olika uppgifter i utredningen om det är den nu åtalade mannen som avlossat skotten eller om det är någon annan person som har gjort det, säger åklagaren. Vill ni ha mer videos om Borås och från den regionen, gilla videon och skriv det i kommentarerna.